Två olika fall av misshandel i Nyköping natten till idag. En man hittades först blodig på gatan i Nyköping och berättade för polisen att han misshandlats av ett gäng på 4-5 okända män som slagit honom med knytnävar, sparkat honom i huvudet och sedan kastat en sten i huvudet på honom. Det här larmet kom in 2:50 i natt till polisen och då anträffade man en blodig man på Östra Kvarngatan i Nyköping som just angav att han utsatts för den här blodiga misshandeln alltså av en grupp okända män. Mannen kördes sedan till akuten på Nyköpings lasarett av polispatrullen som fann honom. Och kort därefter 03:21 så påträffades ytterligare en blodig man den här gången på Skjutsargatan i Nyköping som inte ligger långt ifrån det första fallet av misshandel. Den mannen hade också blivit misshandlad av en för honom okänd gärningsman uppgav han och även han kördes till akuten på Nyköpings lasarett och det finns i nuläget enligt polisen ingenting som tyder på att det finns ett samband mellan de här båda misshandelsfallen.